Hej och välkomna till den här Scratch-introduktionen. Och den här gången tänkte jag visa hur man kan plocka upp saker i Scratch. Så låt mig sätta igång. Det första jag kommer behöva är någonting för den här katten att plocka upp. Så då går jag över direkt till den här väljer ny sprite från biblioteket-knappen. Och kanske går över till saker och väljer något man kan plocka upp. Till exempel en stjärna. Det första jag kommer behöva göra är ett sätt för katten att vandra runt så att man faktiskt kan vandra över till stjärnan. Så då kommer jag gå över till kattens skript och händelser och lägga in tre stycken när mellanslag trycks på. För de här kommer jag vilja vara de olika piltangenterna på tangentbordet. Så uppåt kommer vara uppåt pil, höger kommer vara höger pil, vänster kommer vara vänster pil och nedåt kommer vara nedåt pil. Och sen för att röra katten går jag över till rörelse. Och den här gången kommer jag använda ändra x med 10 för att röra mig åt höger. Ändra x med minus 10 för att röra mig åt vänster. Ändra y med 10 för att röra mig uppåt. Och ändra y med minus 10 för att röra mig neråt. Så nu kan jag röra på katten genom att trycka på piltangenterna. Både uppåt och neråt och höger och vänster. Men jag kan fortfarande inte plocka upp den där stjärnan. Så nu får jag gå över till stjärnans skript. Och här kommer jag vilja att stjärnan hela tiden, från det att man har startat spelet, kollar om den nuddar katten. Så för att se om den har startat spelet går jag över till händelser och väljer ett när den gröna flaggan trycks på. Sen går jag över till kontroll och väljer ett för alltid block. Därför att jag kommer vilja att den för alltid kollar på det efter att man har startat spelet. Och inuti för alltid blocket så lägger jag in ett om då block. För jag vill kolla om katten nuddar stjärnan, då ska någonting hända. Så nu går jag över till känna av och drar in ett sånt här rörblock och lägger det inuti om då blocket. Och här i så väljer jag katten som är sprite 1. Det namnet kan man hitta här bredvid katten nere i samlingen av alla objekt i spelet. Och vad som ska hända då är att stjärnan ska försvinna för att man plockar upp den. Så då går jag över till utseende och väljer ett göm. Lägger in det där. Och nu när jag startar spelet genom att trycka på den gröna flaggan så kan jag vandra över till stjärnan och så försvinner den. Men om jag trycker på den gröna flaggan igen så kommer stjärnan fortfarande vara borta. Och därför kommer jag vilja att den visas när man trycker på den gröna flaggan. Och sen försvinner först när katten nuddar den. Så lägger jag in ett visa-block här precis under när man trycker på den gröna flaggan. Och nu när jag trycker på den gröna flaggan kommer stjärnan tillbaka. Och man kan plocka upp den. Och så kan man alltså få katten att plocka upp saker i Scratch.